Det är alltså John i den vita hatten. Vinka John. Där, bra. Än så länge kan du röra dig, det kommer inte att kunna hur länge till. Vi säger klara, färdiga, go! Och där fick Lisa en pangstart, men Thomas plockat snabbt upp. Thomas och jag har rundat undan ungefär samtidigt.